23,42 för matte 2b och matte 2bcx vux. Matte 2a 24,42 och matte 2c 23,39. Okej, eran bok så har ni bild på den här. Jag tog inte med här. Så ni vet det, att hon tävlar i simhopp. Hennes höjd h meter över vattenytan beskrivs av den matematiska modellen som vi ser här. H är lika med negativ 50 upphöjt till 2 plus 60 plus 3,2. Där 10 sekunder är tiden efter det att hon lämnar sviktbrädan. Det visste inte jag att den heter så. Okej, från vilken höjd hoppar Anna? Jo, ska vi titta? Det här är det startpunkten egentligen. Så kan vi kanske visa med GeoGebra. Där har jag förberett till er. Vi ska bara visa lite där. Så, som ni ser här, är att han har börjat där, 3,2. Så där punkten som han har börjat där är 3,2. Vilken är hennes högsta höjd? Så vi skulle vilja titta på den. Men för att hitta den så måste vi göra beräkningar på symmetrilinje först. Så vi ska räkna symmetrilinje. Så. Symmetrilinje. Så om vi tar först ska vi ta höjden är 0 så har vi negativ 50 upphöjt till 2 plus 60 plus 3,2 är lika med 0. Dividerar vi den med negativ 5 så har vi t upphöjt till 2 minus, vad blir det? 6 femtedelar 1,2 t plus 33 0, vad blir det? 36. Sen har vi 2 0 0 och sen 20. Hoppas att det är det. Jag bara kolla på min miniräknare. 3,2 dividerat med 5. 0,64. 64. 32. Ja, 6,04 säger jag. 64. Vi tar bort den 0,64. 64 där. Är lika med 0. Nej. Då är vi redo att räkna symmetrilinjen. T är lika med. Det första. Negativ. Negativ pi. Vi har negativ pi där. Så negativ 1,2. Dividerat med 2. Så får vi 0,6. Så symmetrilinjen är 0,6 sekunder. Och då kan vi hitta vilken är hennes högsta höjd. Då kan vi hitta h är lika med negativ 5 multiplicerar med 0,6 upphöjt till 2 plus 6 multiplicerar med 0,6 plus 3,2. Och min räknare säger så här. Negativ 5 multiplicerar 0,6 upphöjt till 2 plus 6 gånger multiplicerar med 0,6 plus 3,2. Då har vi 5. 5 är högsta punkten då. Men kom ihåg att högsta höjd är 5 meter. Från simbassängen hoppas jag. Men från sviktbrädan så är hon. Vi måste ta bort 3,2 där. Men från simbassängen det är 5 meter. Hur länge är Anna i luften? Så det betyder är från 0 till det nästa. Och vi måste göra det också. Ska
ska vi göra det? Jo, vi måste göra det faktiskt. Ja. Då har vi tar t är lika med ...0,6 där nu, där redan. Plus minus roten ur. 0,6 i kvadrat. Minus. Vi har också. Den här är negativ. Ja. Förlåt för det. Jag såg inte det. Här är det negativ. Så. Vi tar negativ där. Så vi plus 0,64. Så har vi 0,6 plus, det är den som intresserar oss vara. 36, 0,36 plus 0,64, och det är 1. Det måste vara 1,6 sekunder. Så från 0 till 1,6 sekunder. Är det? Jo. Det måste vara. När. Till 6 sekunder. 1,6 sekunder. Så hon är i luften. 1,6 sekunder. Och det var det. Om man tittar på den här nu då. Här är symmetrilinjen. Från symmetriet linje till där punkten är 1,6 sekunder, så det måste vara från där punkten till där punkten där 1,6 sekunder som vi har räknat.